Välkommen till Big Swede Country. Det här är traktorbyggarnas mästare, Stefan Karlsson, Björksund i Sörmland. Nu ska du få vara med om premiären med John Deere 5050. Maskinen som är 50% Steiger och 50% John Deere. Håll i dig, tänk att möta en sån här jätte på vägen. Vilken gigant, vilken power. Kolla bara däcken. Specialbeställa Firestone Radial 870-38 med 23 graders ribber. De är 205 meter höga. Lås in barnen. Traktor från början, från 1980 om jag inte helt fel, som har haft några olika öden. Det sista var en brand som ödelade hytt och en del andra komponenter, så att vi började i stort sett med chassit och axlar och dropbox och ersatte motor och växellåda med Scania. Och hytten är en John Deere tröskhytt, eller närmare bestämt två stycken som är ihopsatta för att få lite bättre svängrum. Målsättningen är väl att få komforten att höjas från 80-tals standard. Ja, Scanias huvudinstrument, varvräknare, oljetryck, temperatur på motorn, batterispänning, bränsle och lufttryck, timräknare, turbotryck, transmissionstemperatur, avgastemperatur, varningslampor och kontroll för temperatur och kyla i hytten. Och hyttfjädringen, lufttrycket, så att vi kan bestämma hur hårt hytten ska studsa eller inte studsa. Sen saknas det ju armstöd med hydraulikfunktionen i fortfarande. Boxen rök. Vilken jävla smäll. Men, sånt händer på premiärturer. Inga problem för Stefan. Är man en före detta fruktad traktorpullar så fixar man det här.
Dags att bränna diesel igen.